tragik här som livet. Vad är bättre än att vakna upp på morgonen och se en sköntgård och sedan servera den? Matematik är som livet. När jag går hem genom dag, en hustru och dag, finns det bara en sak i livet som gör mig glad. Att polynom dividera av högre grad. Matematik är som livet. Alldeles underbart. Några. Hej då, legionen.